God morgon. God morgon på er. Det är en torsdag idag, va? Ja, det är det. Tänk vad veckan går fort då. Ja. Till och med för dig som... Ja. Jag tycker veckorna går mycket fortare nu. Jaså? Ja. Ja, det är väl så. Tycker min mamma också, 93. Tycker att veckorna går fort. Det kanske är en uppspidande... Man kan tänka sig att man liksom ju... Ju äldre man blir, ju mindre blir ju en vecka i procent av ens liv. Därför kanske man upplever den hela tiden lite snabbare. Ja, men det är en större del av det som är kvar. Är det en mindre del? Ja, men alltså om du har mindre tid kvar, ja, så blir varje dag viktigare. Ja, just det. Men då, det kan ju inte förklara varför det känns att de går fortare. Då har man ju slarvat den dagen om den gick fort. Ja, men jag tror att lite sådär slarv kan det nog vara ibland, så här mentalt, att man... Jag tänker ju inte, måndag morgon, nu ska jag jobba, utan jag kan tänka måndag på ett annat sätt, liksom. Ja, nej, men man får inte slarva med sina dagar, det tror jag är. Nej. Det går inte. Det skulle vara en fin titel, dagarna vi slarvade bort. Ja, eller? Det skulle vara en väldigt tråkig film, då händer ingenting. Dagarna vi inte slarvade bort, det skulle vara något värt att se. Jo, men du vet ju, då blir det liksom alltid roligt. Kanske, man skulle ta det åt andra hållet. Ja. Har du spanat något nytt på det här? Ja, alltså jag, precis innan jag gick iväg så läste jag en väldigt rolig krönika i jag tror det var från Göteborgs-Posten. Och där var det, han skrev, titeln var att jag skriver som Donald Trump pratar. Ja. Och då började han så här, nej, men jag skriver som Donald. Jag ska börja skriva som Donald Trump pratar. Nej, förresten, det gör jag redan. Och nu när jag går här vid Göta älv, då känner jag ett spänstigt steg och mina vader. Många kommer fram till mig och säger, du har så väldigt snygga vader. Och mina läkare säger, det är de snyggaste vaderna vi någonsin har sett. Och då, jag börjar fundera, folk frågar, kan man gjuta av de här vaderna så att man kan få sådana? Jag börjar tänka, cement. Kanske man kan få folk släta vader i cement liksom. Och nu går jag här vid Göta älv och ser de här båtarna och de är så väldigt vackra och folk brukar säga att så här vackra var de inte. Är det på grund av dig som de är så här vackra båtarna och vädret? Och då säger jag ja. Ja. Och då blir de glada och då blir jag glad. Ja, och så gick den hela så där och det var jätteroligt gjort och det var exakt precis så som han uttrycker sig och allt som är bra är hans förtjänst och allt som är dåligt är inte hans fel. Nej. Det är en enkel. Men det var väldigt roligt. Göteborgs-Posten, den dök upp i mitt Facebook-flöde, någon som hade delat. Och det var, det är värt att läsa. Det var jätteroligt. Ja, men sånt där är ju roligt. Ja, ja. Han är ju speciell. Då har vi ju valet framför oss här. Ja. Ja. Och vi har just diskuterat det lite grann. Ja. Vi tror att det blir jämnt, kan vi väl säga i alla fall. Ja, eller jag är inte säker. Alltså jag vill ju, men jag är lite naiv. Jag vill ju gärna tro att Biden vinner stort. För det skulle vara... det bästa. Blir det jämnt så kommer det bli jävla massa tjafs med domstolar. Det kommer vara... Det kommer att säga så att Biden är inga snygga vader. Nej, de här Proud Boys kommer komma ut och bråka och andra såna här. Så att det blir bråkigt tror jag om det blir jämnt. Men jag tror ju att det... Alltså, helt ojämnt kommer det inte bli. Det är ju ingen opinionsundersökning som... Och det är lite också så här ungefär som... Ja, jag hörde som de sista här. Då tror jag var 47% för Trump och 51% kanske för Biden. Ja. Och det var ju likadant ungefär med Hillary Clinton. Ja. Men däremot så var ju någon som sa här att Hillary Clinton var ju också väldigt illa omtyckt av många. Och det är inte Biden på samma vis. Så att, ja, det blir svårt och det blir spännande. Ska du hålla dig vaken? Nej. Nej, inte jag heller. Jag tror att jag kommer däremot kolla det första jag gör på morgonen. Jag har lite kurser och sådär så att jag måste hålla mig lite vaken. Jag kan inte sitta uppe på natten. Och sen sitter man och sover framför Zoom-mötena. Det går ju inte. Nej. Så att det blir nog att i alla fall titta innan man går och lägger sig om det har hänt något. Och sen gå upp kanske ganska tidigt på morgonen tror jag. Alltså vi kanske jag minns ju, sex. Förra valet så var vi... Maria och jag var på Irland av någon anledning och då liksom alltså när, det var ju en chock på morgonen att han hade vunnit och hela hotellet, frukostmatsalen var helt tomt tyst alla satt och bara var helt i chock
Och det var ju en chock, det var ju hela världen egentligen. Ja, och just det där när man gick och la sig så såg det ut som en rätt stabil ledning.